Vi har bränder i Sverige på grund av torka, men vi har ett fruktansvärt tragiskt händelseförlopp i Israel också nu när palestinska terrorister angriper Israel med branddrakar och så. Där är ni med och gör ett jättestort arbete för att försöka stoppa det här också. Kan du berätta lite om det? Ja, det här är just nu den akuta situationen för oss i Israel. Att stoppa dessa bränder och att försöka återskapa jordbruket, fälten, men också skogarna. Vi har en egen brandkår som har brandutrustning och som är ute. Och idag släcker man, alltså det här pågår ju dagligen, dessa bränder. Vi är involverade i 16 bränder i snitt varje dag. Och stora arealer har tyvärr drabbats och stora ekonomiska skador har inträffat på grund av detta. De kibbutzer och de samhällen som ligger runt Gaza är väldigt mycket beroende av just jordbruket. Så det drabbar dessa människor väldigt hårt. Och man kan dra paralleller till bränderna här i sommar i Sverige. Vilken negativ konsekvens det har fått för samhället, både moraliskt och ekonomiskt på alla sätt. Och naturligtvis, det är samma i Israel. Det är en väldigt hårt slag mot samhällena runt Gaza. Vi ska komma ihåg att en del av dessa samhällen uppstod när människorna i Gazaremsan flyttade bort i och med att Israel, premiärminister Ariel Sharon på den tiden, fattade beslut om att nu drar vi oss ur Gaza. Och då gav han tillstånd till nyetableringar precis på andra sidan gränsen till Gaza. Så dessa människor har drabbats hårt redan innan av konflikten. Ni har tvingats ställa om er verksamhet i Israel för att möta upp det här hotet nu och det här attackerna som är hela tiden. Det är det som präglar er just nu. Ja, alltså vi har ständigt en beredskap att ta hand om bränder. Det har ju varit både naturliga fenomen men också väldigt mycket terrorism i det förgångna och krig som har bränt upp massor av våra träd. Vi har ju under årens lopp planterat mer än 250 miljoner träd. Vi har alltid och ständigt haft en beredskap för sådana här situationer med terrorism. Nu har detta varit i 4 månader hittills, sedan den första branddraken kom flygandes den 11 april tror jag det var. Så att det här är en väldigt långdragen terrorism som pågår dagligen. Men vi kämpar på. Och med stöd från organisationens alla partners runt om i världen så finansierar vi ju den här kampen mot terrorismen. Jag kan säga så att Keren Kajemet är en sann global organisation. Vi finns i 50 länder och i vissa länder är vi väldigt stora, typ i USA, Kanada, Australien. I Sverige är vi störst i Norden, men vi är ju väldigt små jämfört med de stora länderna. Den största i Europa, det är ju Tyskland och Frankrike och i viss mån även England. I Tyskland har man 4 kontor och 25 anställda som jobbar dagligen med att föra ut våra miljöprojekt och få hjälp med finansieringen av dessa.